παρατηρώ Βίνσεν Ταλιάν που έκανε τη μίνβιλιο. Και το χαβιλιο σαν μας χωρίς και το σύγκρα. Φοιοβιλιο, πέρα πρισί σαν μας χωρίς και ήταν αντράντρα βιλιο. Εγκρα. Λίγα πόρα με, μισκή, ουλπαντού.
klart. Nu går jag hitåt. Och sen går jag hitåt. Till de gamla hjärten. Då kan jag just sätta lite saker som jag behöver sätta. Och jag undrar faktiskt varför det är just ett stort berg istället för något annat. Thank you.
داد. Klart, då tycker jag att jag inte riktigt tar in plantorna nu.
cuestión. Es una cuestión de ella. Thank you.
insieme. Dio canto. Den skicken är klar. Nu kan jag titta lite här.
Mensch, oh. Först öna jätte sköldpadda lever på Galapagos öna. Galapagos öna är flera öar tillsammans. Och Galapagos sköldpaddan kan stretcha sin hals väldigt fort för att få sin föda. Sköldpaddan är en reptil sort. Sköldpaddans hårda skal kan den komma in. Som är olika med landsköldpaddor och havssköldpaddor är att havssköldpaddor kan inte komma in i sitt skal, men det kan landsköldpaddor göra. Galapagossköldpaddan tog ut en hela storten dog ut på en ö. Och Galapagosöarna. Så där fick ni lite fakta. Hej då, hoppa. Tack att ni har tittat på denna video. Hej då!